God morgon och välkomna till en ny video. Ja, det är en god morgon. Är ni beredda? Är ni beredda? Stå här med morgonkaffen, rosa himmel, det är inte ett moln och vi bor på Copper Hill i Åre. Wow. Ni ville jättegärna ha en dag i backen, så jag tänkte att det är det ni ska få idag. Jag hoppas att vädret håller sig, men man vet ju faktiskt aldrig. Det stod inte att det skulle vara så fint idag, så att, ja, vi får se. Men väldigt fin morgon i alla fall. Men ja, som sagt, vi bor på Copper Hill och det måste ha varit det bästa beslutet vi tagit. Vi checkade in igår och har sovit vår första natt här nu. Och vi har sovit så himla bra. Snyggt! Jäklar! Wow, alltså jag har ju alltid velat bo här. Vi har ju bara varit på spat flera gånger på Copper Hill, men inte bott här. Oj, vad stort rum vi har fått här. Oj! Här är hallen. En toalett. Fint. Och ett litet vardagsrum. Med ett kök. Nej! What? Lagar vi mat imorgon? Men typ. Ja, det är klart. Jäklar. Nej, kom här. Oj, vill man med enkel väg. Varmt välkommen till oss. Vi hoppas att ni får en passande listan. Teamet på Copper Hill och vad är det här? Lite choklad. Mm, chokladfabrik. Mm. Fint ska det vara. Vilken view. Ja, men alltså. Och är det balkong eller är det balkong? Men gud, alltså vi är ju verkligen ett rum för typ en hel familj. Ja, det har vi verkligen. Det är våningssängar där. Ja. Där sover vi i natt. Ja, just det. Vi tar dem. Kolla där! Ser vi räkan? Det finns ju hotell och så finns det hotell, om man säger så. Det finns hotell och så finns det hotell. Här sover du om du inte är snäll. Yes, alltså får jag sova där inne. Ja. Alltså kolla på det här! Sovrummet, oh my god! Det här är så jäkla fint. Oh. Shit vad nice! Wow. Där kommer ni in till toan då. Yeah. Dubbla handfat. Men du, vaknar upp till den här utsikten? Jag ska flyga upp drönaren. Jag ska borsta händerna, fixa ansiktet lite och byta om. Sen blir det ut i backen. Man vill ju liksom skyndas ut när det ser ut så här. Men vi tar med kaffet och går till badrummet. Det är så fint här, det är helt sjukt. Det är här det händer. Så jag tänkte jag skulle bara ta upp en liten grej som väldigt många frågar mig om. Och det är vad man ska ha för smink i backen. Ska man ha smink i backen? Hur ska man tänka helt enkelt? Och jag tänker att nu när jag ändå ska fixa mig lite så kan vi gå igenom det. Och först och främst, smink i backen är ju kanske inte riktigt det viktigaste man behöver. Det är liksom, man klarar ju sig utan. Men jag är ändå en sån person som kan sminka mig lite. Men först och främst, det viktigaste är hudvård. Det är faktiskt viktigt när du går ut i backen. Är man i svenska fjällen, då är det ofta väldigt, väldigt kallt. Det blåser mycket. Huden tar väldigt mycket stryk. Så att återfuktning, någonting som bevarar fukten i huden, är väldigt viktigt. Och då använder jag mig, det blir lite reklam för Hiccup nu då. Men då använder jag mig först och främst av vårt nattserum. Det spelar ingen roll om det heter nattserum. Man kan fortfarande använda det till dagen. Och då tar jag bara några droppar. Det här bevarar fukten så bra. Huden känns väldigt härlig efter backen. Och jag skulle nog inte kunna gå ut i backen utan den här. Så, Blue Tansy Oil. Sen, istället för att ha typ en sminkad bas, det skulle aldrig funka för mig för jag har liksom huva, jag har hjälm, man sätter på goggles, alltså det försvinner ändå så det känns väldigt onödigt. Men däremot någonting som ger lite glow, också fukt men även liksom, ja, man ser lite piggare ut, då har vi ju Honey Glow. Väldigt bra bas, den här brukar jag faktiskt ha med mig i backen också och typ ta på när vi är på lunch. Det här gör i alla fall att man ser lite piggare ut i kylan. Och sen givet läppbalsam. Det här är det bästa som finns
Jag säkert visat det innan. Jag kan lägga allt i beskrivningen. Det här har jag också med mig i backen. Svartläpparna. De om något tar ju mycket stryk. Men nu var det ju många då som även undrar om smink i backen. Och som sagt, inget måste. Hudvården är ju det viktigaste. Men jag själv är ändå en sån person som faktiskt sminkar mig lite i backen. Inte mycket, men bara liksom lite, för att jag gillar att ta bilder och ja, det, jag vet inte. Jag tycker det är lite kul, så att jag har gärna någonting i backen. Jag brukar ta någonting på brynen, bara för att för mig är det som att borsta håret, borsta brynen. Sådär. Och sen det andra jag brukar ha är en mascara. Man skulle kunna ha en vattenfast mascara. Jag tycker inte riktigt om det. Jag använder min favorit från Hiccup. Den här är inte vattenfast, men den är tear resistant. Alltså den klarar av om man får en liten tår eller så. Jag brukar bara ta väldigt lite, mer för att ge lite färg på fransarna. Så typ så här bara. Touchar dem lite. Så det är det jag gör i sminkväg. Det är inte så mycket mer än det. Men det var det jag menade, jag satte igång mega smooth och jag tror inte det är nice om man vloggar. Nej. Så jag får kolla på det, om det blev bra eller om det blev hemskt. Beautiful day! Alltså, shit! Det är så fint! Det är nästan. Det är nästan så vi inte ska åka till björnen utan dra upp på skutan istället. Det är helt vindstilla idag. Wow, nu. Vilket ljus! Alltså det är så nice. Och det är inte typ jättekallt faktiskt. Nej. Det är rätt skönt. Vi jinxarna. Jinxarna deluxe. Jinx deluxe. Det är så klassiskt. Man ska aldrig jinxa förrän man kommer upp till toppen. Men ändå, alltså jag måste ändå säga att det skönaste ändå att det är så lite folk här. Vi har verkligen tajmat in det bra. Det är inte en människa typ. Eller, lite alltså, folk är det, men det är ju ingen kö alls. Jag trodde faktiskt, eller jag hade förväntat mig att det skulle vara jättemycket folk. Jag med, man har ju sett det här mardrömsvideos och bilder här. Ja, men nu är det, var ju ingen kö alls. Helt underbart. Men jag glömde säga det i förra videon, men vi skulle ju egentligen ha åkt upp med lite vänner upp till Åre. Men det blev inte så, det blev bara du och jag. Men det är inte fel det. Nej. Men man får ändå säga att det är tur att det är två skidälskare. Eller snowboard. Ja. Annars hade vi inte varit här i vackra Åre. Nej. Men nu är jag skittaggad på att åka. Så nu drar vi. Let's go. Då ska man knäppa. Glasses on. By the way, så har jag en ny hjälm också. Jag vill inte säga det. Väldigt snygg. Om jag får säga det själv. Tack här. Let's go! Det är faktiskt väldigt skönt i backarna, får man ändå säga. Inte för att man ser så mycket, det är väl det negativa. Ibland kan det komma en liten kulle så här, utan att man är beredd på det. Åh, jag har ingen fart! Jag vet att alla skidåkare hatar att åka med snowboardåkare för att det här. Men vad tycker du om det här? Känner du? Känner. Må dra mig hela tiden. Jag är van. Du blir stark i alla fall. Jag har jackficka öppen där, den vänstra. Det är ingen. Och den högra. Du har inte mobil och sånt från oss. Jo. Jo, det här. Ja, mobil är kvar. Och här har jag inget. Nu har jag gått på. Nej. Fuck. Är du säker att du tar det? Nej, jag har inte gått. Jag tror kameran, det hade gått på ner. Jag tror du stoppar ner den i väskan. Jag har inget minne att jag gjorde det. Alls. Jag tänkte antingen den i väskan eller så ligger den i sätet i liften.
You know how we do. Chuckable. Free drinks in the house. Du? Ja. Lurre. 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 Lurre lurito, som man säger. Ja. Jag är hungrig. Och redo för att komma in i värmen. Ja. Det har blivit så nice här inne. Alltså hur mysigt. Gud vad vi säger ordet mysigt. Ja, men kolla den här utsikten. Man kan ju inte säga något annat. Jättefint ställe, första gången jag är här. Och jag beställde en pepperoni pizza. Och Emil, du beställde en pasta salsiccia. Och du kommer ångra dig direkt. Alltså garanterat. Fast du är inte lika mycket pasta som jag är. Jag ångrar, jag tar alltid fel mat. Alltså varje gång. Jag borde egentligen, jag fattar inte varför inte bara lär mig att ta din, för du ska äta. Sen tog vi en lilla vattenflaska. Ja, kolla här vilken gullig bakgrundsbild. En bit. Kingen. Lillkingen. Det är sjukt kallt. Det går liksom inte att slappna av. Det är storm. Storm. Okej, okay, så vi är iväg och hämtar vår bil. För den har stått i ett garage nu. När det har varit så kallt. Men imorgon så ska det vara rätt fint väder. Så då tänkte jag att vi skulle ta bilen till Copper Hill. Och ställa den där. Så länge. Men det hände en grej på vägen hem. Som alltid, alltså sista åket är för mig alltid otursåket. När man är lite trött och så. Men det har ju varit väldigt halt. Så att jag halkade i backen och jag drog till fingret. Jag hittade lite papper, men alltså det gjorde så sjukt ont. Jag skulle typ ta i med handen och så drog fingret och så här, hela skinnet med här. Jag kanske skulle sagt vana känsliga tittare. Men ja, och det slutade liksom inte blöda. Så att, så, classic, sista åket. Det ser inte alls skönt ut. Jag tror inte alls det kommer vara skönt att skölja av dem, jag ska vara helt ärlig. Det kommer svida jättemycket. Energi kvar till att spa. Så tanken är att bara byta om till morgonrock och gå ner och ta det lite lugnt innan middagen. Vi ska äta rätt sent. Vi ska äta 8 ikväll. Klockan är typ vad är den? 5. Klockan är 20:05. Rätt så bra after ski. 10 av 10 after ski om du frågar mig. Ja. Faktiskt. Och så har vi utsikten här då. Träden. Träd. Man är ju piggare och så efter det där. Men jag kan starkt rekommendera
att bo på Copper Hill. Alltså helt otroligt. Vad mysigt. Och det jag tycker är så bra också, att just när man är i svenska fjällen kan man ju inte alltid vara säker på hur vädret är. Ibland, typ som idag nu, fick vi åka in lite tidigare. Ja, då tog vi och var lite på spa-avdelningen istället. Så att då känns det inte som att man wastear någon tid. Alltså jag känner ibland, för att det är så himla mysigt här, att jag typ knappt råkar ut i backen. Bara för att det är så mysigt att vara här. Men det var allt för den här videon. Vi ska byta om. Nej, vi ska duscha, byta om. Och sen gå ner och äta lite god middag hade vi tänkt. Så jag hoppas ni tyckte om att hänga med oss en dag här i Åre. Glöm i så fall inte att gilla och prenumerera. Så syns vi i nästa. Ha det gött. Hejdå!